Ska jag ta den på high? Nej, ta den på. Jag är redo. Oj, den där såg inte trevlig ut. Nej, jag märkte. Jävlar vad sek man gick. Jag är bara en pistol, ja. Ja, jag också. Åh, zombien droppade ett shotgun. Åh, vad fan är Oj, det där? Oj, jag fick ett flashshot. Man ska gå på grejerna. Vart är du? Där? Nej. Åh, level upp. Jag fick ett shotgun. Cool. Åh, nu fick vi en sentrygan. Åh, var du som skaffade den? Ja. Cool. Oj, vad fan gjorde jag nu? Aha, select perk. När du trycker mellanslag får du. Jaha. När du levelar upp. Jag tog regeneration. Vad fan är det här? Jag har ett vapen som jag ska göra något. Jag kan inte byta vapen. Den här då? Jag har en flash här. Ja, men jag har några jävla vapen som jag inte ens kan använda. Droppa den då. Hur gör jag det då? Jag vet inte. Vad fan håller jag i nu då? Jag kan ju inte attackera någonting. Vänta, vi ska se vad ska vi ta. Nu! Undrar hur man healar. Jag är med. Nu har jag den. Det här vapnet du droppa. Här har du liv. Där framme. Vad är det där då? En bar? Jag vet inte. Jag sa att du kan använda motorsåg. Whoops. Fan, den är inte hårt det. Vad fan är en zombie som... Vad fan är det här dödskallen? Ta den. Ta allt du hittar. Oj. Nu kan jag skjuta på dig. Får inte zooma? Ja, oh, här kan jag zooma ut. Nu är det större. Hur fan zoomade man ut då? Med mushjulet. Ja, det är en boss där. Hur fan hoppar man? Ja, oh, här kan man kicka. På vilken knapp då? Höger musknapp. Nu tar vi heavy lack tar vi. Jaha, oj. Nu är jag... Liv här uppe Johan, du som behöver liv. Eller du behöver ingen liv, jag behöver liv. Hur fan springer man? Jag vet inte. Jag har glömt att kolla kontrollerna, jag bara kör. Jag kollade inte heller kontrollerna. Åh, en liten Uzi. Ja, jag hittade också en Uzi för. Men jag behöver HP, så säg till om du ser någon HP. Oh, machine gun. Man kan inte pausa på något sätt. Jag måste gå och stänga av kaffe. Så, kommer snart.
är tillbaks. Ja, då kör vi. Ja. Där byter du i alla fall vapen. Och du vill ha mili. Ja, fan, jag rullade. Är du död? Ja, du. Här har du... Oh, sorry. Åh, double XP. Åh, fan, jag bara nyxa. Oj, vad fan händer nu? Vänta. Vänta, jag måste kolla... Ja, fan, det går inte att kolla options här. Okej, okay, walking backwards speed kommer... Nu kommer vi kunna gå bak länge snabbare. Nice. Jag behöver ett vapen. Jag har bara en jävla yxa. Jag har bara pickat av den. Här har den. Här har den. Här har en eldkastare. Ja, men jag hittade en pistol. Ta eldkastaren då. Nej, det var det inte alls. Det var ju en jävla kul sprut. Jo, det är en. Jag är osynlig. Ah, du. Nu har jag elkastare. Ja, ah, fan, jag dog. Vänta, hur ressar jag då? Revive Corp. Någon boss eller någonting? Grenade som, den dödade mig. Då. Det var så som inte gankar igen. Ja, men fan. Jag fick ju knappt någon HP. Här har du fucking minigun. Jag tar den, ja. Ja, fan, jag har inte slut ammo på den här. Här är en boss, tror jag. Det var nog han som dödade, skulle du säga. Men där vi ska se här. Jag vill inte hitta någonting för att ta upp HP. Jag har ju regeneration. Vänta. Jag måste fan kolla knapparna sen. Det måste ju finnas någonstans där jag kan med hög HP. Jag har bara 28 HP kvar. Ja, nu har det varit en CP med mitt vapen igen. Jag kan inte skjuta. Kan du inte? Vad är det som händer då då? Jaha, nej. Jag hade glömt att stänga ner pulsen. Vad fan tog du igen? Gjorde du? Där har du liv. Om du behöver det. Nu är jag eldkastare. Du har inte tagit bossen än. Han är ju här någonstans. Ja, shit. Jag... Men det här har vi en dödskalle. Tog du igen? Bossen kastade jävla handgranater. Nej, jag behöver liv igen. Du hade några jävla krypande saker. Ta den där boss power. Ja, jag tar den nästa. Turret! Nu kommer jag bort till dig. Åh, en sniper! Ja, jag hittade det förut. Fan vad... kort tid vi hade... turret, men den är redan borta. Ja, du, det är en zombie här som kan skjuta. Och här har vi Cloak. Ja, det var den jag hade förut, det var osynligt.